Det vart mål snålt hemma mot Hedemora, men tyvärr så vart det förlust och det vart 1-2 av dem. Vad säger du om matchen? Nej, vi möter ett taggat Hedemora som bjuder upp till en rejäl kamp och de åker härifrån med 3 poäng tyvärr då för våran del då. Men de gör det bra. Vi är väl ser lite slitna ut, lite trötta ut. Kanske inte kliver in på de ytorna vi ska i tid. Håller i lite för länge, lite dåligt tålamod kanske. Och när Hedemora ser ut att vilja lite mer eller orka lite mer än vad vi gör, så får de 3 poäng med sig. Det var mycket skott, men det var 2 bra målvakter idag också. Ja, det stämmer det. De spelar bra bägge två. Hedemora framförallt har ett bra försvar också, väldigt samlat. De är ofta på pucklinjen. Vi vinner skotterna med någonstans 41-33 tror jag. Men vi skjuter många, många fler skott som de är där och blockar. Och ligger på skottlinje, pucklinje då, som tar på dem. Det gör de jättebra. Och det är också ett tecken på att inte vi är tillräckligt rappa och hinner få iväg skotterna i tid. Utan de hinner in på pucklinje, skottlinje, så tar det på oss och så vänder spelet. Det kändes väldigt mycket idag som att andra puckarna föll mycket till Hedemora. Vad säger du om det? Ja, det stämmer det. Vi hade dåligt tålamod. Ligger bär puck lite för länge. Ligger lite fel i spelet utan puck. Så när de täpper till de här viktiga ytorna, plus då att Tetris Eriksson spelar bra längst bak och puckarna går ut. Ligger vi då fel, lite för ivriga, hamnar lite fel, då kommer de att komma rätt till pucken. Och så får de tag i den. Så ja, de vann framförallt i första och andra perioden, så vann de andra puckarna mycket oftare än vad vi gjorde. Det blev förlust, men nu fick ni även lite hjälp av Tierp. De vann ju på straffar mot Sura, så det är 2 poäng som skiljer nu då. Och ni ska åka till Sura här på söndag. Vad tar ni med er från matchen idag och vad ska ni göra bättre till nästa? Ja, framförallt så är det ju så att nu är det ett par dagar till innan söndagen kommer här, så vi har ingen match på fredag och det är jag rätt så glad över, i och med att det ser ut som det gör i ben och på killarna, så vi får vila framförallt, det är jag mest glad över. Jag får önska lycka till. Tack så mycket.